Hej och välkomna till Swedish Quality som spelar Minecraft. Idag hade vi tänkt göra en liten challenge, eller hur? Ja. Någon som kommer ihåg vad challengen heter? Nej. Jag tror inte att du har sagt det till mig. 24 timmar challenge, det sa jag förut. Aj, 24 hours challenge. Och det är inte att vi ska sitta upp och spela i 24 timmar. Det var det. Nej, det är att det är 24 timmar i Minecraft här. Ja. Det är en dag och en natt, för de som inte vet det. Och då ska vi samla på oss så mycket saker vi kan på 24 timmar då. Och sen, då kommer vi byta så att Max kommer försöka hitta samma saker som jag har hittat på 24 timmar till. Om det makar någon sens. Vi har satt en timer här nere, eller jag har gjort. Så att från... Ja, det är det. Det var Marcus, det var inte min timer. Det är inget fel på min timer. Eller jag har inte timat det bra heller. Okej. Så att det här är jättebra. Ja, det är så jättebra. Att den kommer typ på morgonen kommer den säga åt oss: nu är det dags att börja. Fast det är så slut, men vi kommer teleporteras hit. Och sen då får vi springa iväg och göra allting. Och sen och så glömmer man inte att ta upp videon för min bakvända haklapp. Ja. Och sen när vi sen när det blir morgon igen, när dygnet är slut, då kommer vi teleportera oss hit igen. Så att vi har så här, teamset 19 000. Så, oj, det var inte 19 000 men jag bryr sig. Kasta ut maten som ni har. Gå ut och kasta. Vi får springa vart vi vill. Vi ska hitta så mycket saker som vi kan lämna upp ett annars. Annars kommer det bli så jäkla trångt där. Okej, okay. Lägger. Slut! Vänta, sa den slut nyss? Ja. Wow, hallå. Okej. Nu kan vi börja. Ja, det var... Ja. Vänta. Vi gör sådär istället. Den börjar typ på natten. Okej, men det är okej. Det är fortfarande ett dygn. Men ja. Så att snart kommer den ge reaktion här. Vi står här och tittar. Så att så fort vi teleporteras dit, då kan vi börja. Ja, det börjar snö. Jag gillar snö. Nu. Slut. Nu kommer det ta det några sekunder och så teleporteras vi dit. Okej, spring. Ta inte upp köttet. Det är fusk. Ska vi se. Vi ska helt enkelt få så mycket saker vi kan. Döda inte snögubbarna. Det är också fusk. Max dog. Vi har gjort såna gubbarna. Det är därför det är fusk. Jag dog. Det är mobs på, va? Vet inte. Det borde vara det. Jag fixar. Det är easy. Saga. Difficult. Det är normal sätter vi på så. Ska vi se. Det är jäkla. Man får inte döda kanina Max har spawnat in heller. Där var en toast kanin. Okej. Okay. Nej. Ja, alla kaniner borde heta Toast. Ja. Så, ja, då borde ni... Max gick direkt för trät, ser jag. Vad sa du? Max gick direkt för trät, ser jag. Nej, inte direkt. Ja, men typ. Här. Jag hittade någonting vi borde ha. Dö, gris. Någon gång borde vi ha en sån här challenge där vi typ springer omkring med Xbox-doser. Kör Minecraft med Xbox-dosor. Oh. Jag har ingen. Nej, men vi skaffar väl. Achievement galore. Varför dö då? Så, det här vet jag inte hur bra det kommer gå för de grabbarna. Skaffa den ska vi nog ha. Vi behöver någonting som kan dört. Det är jättesvårt att hitta, eller hur? Ja. Jag ser Marcus. Ja, jag tar din workbench, tack, varsågod. Vi tar Marcus workbench. Ja, jag sa aldrig att man inte fick tjuva. Så, det tog tjuv. Där. Oh, nu vet jag. Nu vet jag vad som kommer ge ett helvete till dem. Nej, han eller till Max. Rättare sagt. För Max kommer ta över mitt. Oh, det där kan vi ta och äta upp. Det där behöver vi inte ha. Det där. Så det där gör vi som en workbench till för att Linus tog våran. Vad händer nu? Marcus spelar också in. Jag kan inte slå det där dumma fåret. Gå och lägg dig. Grattis att du inte kan slå det. Varsågod. Får det typ va unstoppable. Unstoppable.
Mission Unstoppable. Yes. Mission Impossible. Nej. Vi tänkte köra ett litet straff här, tycker jag. Om vi förlorar, det tycker jag i alla fall. Vi kan göra det bara för det är roligt. Okej, vad är det då? Vi ska sjunga en sång. Och det är någon sång Max kom på. Vad har du kommit på för sångar? Berätta. Jag har glömt vart den är. Okej, vad ska vi ta för sång? Kom på någon sång som inte är rolig att sjunga. Vi kan ju göra det sen. Nej, men vi kan ju komma på det just när vi kör samtidigt. Då slipper vi sitta och tänka sen. Alltså jävla, varför flyger det där får? Det har jävla Knockback 500 har jag på min hand. Fåret flög jättelångt. Nu åter jag upp den där igen, men vem bryr sig? Jag ser Marcus. Ja, ja. Marcus har grävt ner sig i ett hål. Titta vad jag gör, han är en stalker. Ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Det är en grupp. Nej, du ska svara så här ju. Ja, det gör det. Get breakfast. Ja! Här har vi, problem. Här har vi nog ett problem. Jag måste sten. Jag måste kunna äta. Jag ber om ursäkt för det där bakgrundsljudet. Det var inte jag. Vi flyttar mikrofonen lite. Ska vi se. Där har vi kol. Det är nice. Ska vi se. Oj. Vill jag göra en liten picka? Ja, det lär vi. Så, jag har gjort en picka. Jag verkar inte få några achievements här. Linus, vad är det vi ska lära oss? Vadå lära oss? Va? Ja. Vadå lära oss? Jag vet inte vad jag pratar om just nu. Nej, Marcus. Nej. Har vissa funktionshinder. Hörra! I att lära sig saker. Nej, det är vanligt. Körs. Det är jag som har funktionshinder. Okej. För att jag säger att alla har funktionshinder. Det är mitt funktionshinder om ni undrar det. Är det så det funkar? Mm-hmm. Visste jag inte. Nej, det är inte mycket du vet, Max. Du skämtar med mig, va? Kan jag? Nej. Nej, jag kan inte hugga kol med trä, va? Vem bryr sig? Jag en sten i alla fall. Vad händer, Marcus? Grävde ner mig till bedrock. Gjorde du? Okej. Men vilka har inte du börjat gräva nu? Marcus går nog för diamanten, tror jag. Mm. Visst går du för diamanten? Nej. Jo, det gör du. Nej. Nej, där. Så ut som en kobbel, så jag trodde jag hittat det. Jag tror jag gick för diamanten. För att du är nere vid bedrock. Ja, men jag skulle bara hämta en sak. Vadå? Säger jag inte. Vi ska ju inte säga. Nej, man kan alltid försöka. Det är inte förbjudet att fråga. Nej, det är det. Faktiskt inte. Det är en ambulans här utanför. Jag undrar om det kommer här. Ja, det är bara... Så. Det där tog jag upp för att vi har lugnt. Lugna på... Man får inte ta ur varandras ugnar. Nej. Man får ta varandras ugnar om det inte ligger något i. Ja, och så här. Man får ta allting som man placerar ut. Som andra placerar ut. Bara inte ligger något i. Du får ta kistor, workbench, allt sånt skit får du ta. Så länge det inte ligger något i, för då blir det stöld. Stöld är inte att ta saker som står. Inte i det här sporten i alla fall. Sportify. Okej. Det visste jag inte. Jag tror inte att den... Det kan ju... Jag kan ha fuckat upp det där med hur det systemet fungerar. Hoppas inte. Nej. Men annars är det ju bara att vi fortsätter. Då kommer det teleportera oss två gånger. Men ja. Mm. Men jag tror inte det. Vad jag upptäckte så bör ni inte göra i alla fall. När jag säger bör så är jag osäker. Det är inte bra. Nej. Det här kan vara roligt att ha. Kanske lite sånt här. Kanske kan ge Max lite problem kanske. Möjligtvis. Nej. Skulle vara lite roligt om han fick lite problem med det här. Och så har man ju lätt det till sånt där för att det är så fint. Bara, fint. Don't do it. Horses! I killed them. Oh, hitta dem. Fast de droppar bara läder. Det är skit. Aha. Hitta något ännu bättre. Hot topic, Max.
gjorde nyss en... Vänta, jag ska slå... Jag ska inte slå dem med stenhackan. Jag slår dem med trähackan istället. En plågsamt att... Inte mitt fel att jag inte har någon bättre verktyg. Ojsan, de men där vill döra, du vill ju ha typ 50 slag på dig. Nej, det här är en jättefin häst. Vem bryr sig, jag dödar honom ändå. Dödar honom? Ja, jag gör ju. Men varför droppar de inget? Är det värt att stå här i typ 2 timmar och försöka få... Nej. Jag vet inte. Nu gick den sönder. Har jag sten, har jag sten. Oh, typ jättelite där har vi sten. Det är ett jävla berg fullt av sten här. Ska vi se. Pinnar, pinnar, pinnar. Det var vad jag gjort från början egentligen. Borde du? Ja, vad heter varför då? Byggt ett svärd istället. Jag tror min mamma ropar på mig. Jag vet inte. Men det kan du inte just nu. Nej, jag kan inte just nu. Så nu är vi en challenge. Du borde se åt din familj när du ska spela in. Bara stör inte då du tar till dig, typ. Vilken familj? Du har väl en familj? Jag tror Marcus mutar sin mick, det är ganska bra ändå. Slipper man höra massa saker. Ja, det slipper man. Du mutade micken, va? Visste du? Han gissade. Stulk. Nu är det mat. Hos är det mat nu? Ja, hos Marcus. Ah, nej. Jag hörde Anneli. Nu vet de vad du, din mamma heter. Okej, det visste de för länge sedan. Gjorde de? Det är inte säkert. Ja, för att Linus har sagt namnet för. Men det är inte säkert att de gissade det sen för. Nej. Men vissa kommer kanske ihåg. Oj, där blev din röst i snabbspolan. Min eller Max? Ja. Min eller Max? Min eller Max? Max. Ja. Haha. Jag ser att du har dåligt internet. Nej. Du är dåligt internet. Max, det där ryktet om kaniner, att det finns onda kaniner, finns det? Ja, det gör det. Ja. Jag har aldrig sett. Inget rykte, Marcus. Det är en på 1000 av att de spånar. Ja. Ja, jag har spånat flera stycken. Flera stycken? Hur många är där? Över 1000 i alla fall. Ja, men det är inte alltid säkert att det spånar 1000. Nej. Det är bara att det är att det kan spåna, vet du. Aj, jävla varg. Åh, jävla, jag trodde han skulle attackera mig eller något. Hoppa ner från ingenstans, men han var snäll. Jag undrar om jag går runt i en cirkel just nu. Jag går rakt åt ett håll. Och vi kan döda oss själva om vi vill. Det får man göra. Vill man tillbaka hem, då får man döda sig själv. Det är lagligt. Marcus möter sig till, tror jag. Med sin mic heter det. Nej, det kanske jag inte gjorde. Okej. Okay. Tillbaka, bara sluta vadå? Rusa. Hallå? Okej. Hallå. Vad gör du, Dinos? Du blev Skype är jättekonstigt just nu. Ja, jag känner det. Vad är det där? Nej, inte det där. Oh. Max. Dinos blev happy. You're dead, man. Det är inte mig happy. Är Max död? Jag hittar en stor jävla röd svamp. En stor? En stor jävla röd svamp, ja. Okej. Okay. Jaså? Många stora svampar. Congratulations. You're welcome. Vad är det här för gris? Varför är du här, gris? Gå hem. Du med. Och du. Jag dödar någon gris. Oh, men tänk om grisen inte vill gå hem. Där kan vi ta. Alltså, det är svårt att bara komma på saker som man ska ta. Bara springa omkring och ta. Sen blir det svårare när vi ska försöka hitta andra saker och försöka komma ihåg det och så. Då tänker jag ta något screenshot på det eller något och sen sätta... Nej, jag vet inte. Men inte det forsk? Jo, vi säger att man måste komma ihåg det i huvudet. Måste komma ihåg det i huvudet, man får inte skriva ner någonting. Det blir hårt, svårt så in i kassa. Ska vi se. Det börjar bli kväll. Nej, jag tror att mitt system funkar möjligtvis kanske. Hoppas det. Ja. Jag hoppas också att det funkar. Men nu har typ halva gått. Lite mer än halva har gått nu. Vi har spelat in 14 minuter. Har jag spelat in i alla fall. Jag med. Stress, jag vill hinna göra klart det här. Ja, man behöver inte åka tillbaka och fixa och lägga in saker än. För att det kan man göra sen när tiden är slut. Okej. Okay. Så att man behöver inte göra under tiden. Men du kan crafta saker och så när tiden är slut. Så länge du inte använder något mer än vad du har i ditt invent. Okej.
Jag trodde jag såg en, vad heter det, öken. Det skulle varit nice, kaktus. Jaha, ja. Ja, vill göra någonting. Man skulle hitta något bra jäkla sak, typ tempel eller en by eller något. Mm-hmm. Det skulle vara asbra, tänk. Jag har inte stött på en enda fiende än. Nej, inte heller. Har du, Max? Nej. Jag har sett en fiende. Det var Marcus. Ah. Annars har jag inte sett någon fiende. Jag har en fiende. Ja. Ja. Just nu har du det. Men det var ju inte kul. Vänta, jag vet vad jag ska göra. Och dig. Har vi några mumu här? Ja, kom igen. Jag ville inte säga kossa för att då skulle ni veta. För att då ska ni, vad heter det, kunna veta vad jag säger. Och så säger jag mumu. Hej då, mamma. Och jag tyckte att det gör väl ingen skillnad. Gissa vad jag hittar. Vad? En swamp. Ah, nej. En stor swamp. Ja, men du kan ju inte ta med dig en swamp. En vadå? En swampko. Nej, det sa jag aldrig. Så du hittar en swamp? Ja, jag vet, en stor jäkla swamp här. Mm. Du hittar en swamp. Mm. Alltså, det är inte så speciellt att hitta en svamp. Nej, men en swamp. Nej, det är inte så speciellt heller. Jo. Mushroom Fortress, eller vad det heter, är speciellt. Aj, jaha. Var det Mushroom Island du menar? Jajamensan. Jag trodde du menade swamp. Nej, Mushroom Island. Okay. Men var det på en ö? Nej. Eller jo, faktiskt. Ja. Fast det var typ 5 block mellan rum. Hej, Emil, gå. Spelar in. Ja, men ändå. Tack, Kari, Emilin. Marcus har mycket prat hemma hos han. Om ni kanske har märkt i mina videos, så har jag aldrig någon som pratar hemma hos mig. Emil har också haft en kanal. Är han inaktiv på den nu eller? Jag vet inte. Ja, det är han säkert. Ja. Skulle inte förvåna mig. Nu ska vi se. Mm. Vi kan få sånt här. Och det jag tänkte med det. Det var att vi ska göra en rolig sak. För att Max kommer bli jättesur på oss. Om man ser oss. Man blir sur, varför då? Ser oss. Vad då ser oss? Ser det här? Gör det inte. I'm sorry, brada. Jo. Ska vi se. Jo. Det här ska vi göra. Oj, det där var inte så man startade. Nej, telefon. Jag tror att ingen tittar på våra videos. Okay. Nej. Fast eller? Ja, de. Nej, men be Emil att sticka. Jag försöker, jag vill inte skrika. Måste du skrika för det? Kör. Okej, man kan inte se hur mycket klockan är. Nej, det är typ mobb eller något. Plugin. Varför ser jag inga mobs? Jag vet inte. Jag har ju difficulty normal. Ja, jag vet inte. Varför försökte du simma i vatten? Lava, oj. Jag läste lava först. Och sen sa jag vatten av en anledning. Varför är den här mushroom islanden så stor? Det är jobbigt. Jag vet inte. Det är rätt så coolt att hitta en mushroom island faktiskt. Ja. Ja, Linus, jag byggde massor av svamphus på en sån på Redman. Ja. Jajamensan, det gjorde vi. Sen tappade vi bort koordinaterna. Ja. Jajamensan, det gjorde han. Du. Nej, vadå jag? Du hade dem också. Skyll inte på mig. Du tog dem. Du tog mitt foto. Hur då? Jag vet inte. Fråga inte så mycket. Varför då? Fototjuvar confirmed? Nej. Det ser jag. Jäkla... Oj, vad mycket jag dog. Vi har. Marcus en dog, nej. Eller... Vi har ganska få saker, vi behöver fler saker. Men det är mina saker i min item nu. Oj, kossa där, kolla Linus. Där, vad är kossan? Mu. Ni kommer aldrig tro vad jag hittar. Ja, du kan lägga in dem nu om du vill. Eller vad, lägga in vad? I item frames. Ja, det kan du. Om du vill. Vet ni vad jag hittar? Nej. Ett vattentempel. What? Va? Jag ser taket. Bli!
Varför kan inte du låta bli någonting? Vad? Chips. Ska vi se. Så. Jävla idiot i även. Dra till Skåne. Så där snälla han mot sin brorsa. Vill ni ha en ny brorsa? Ta ja, Marcus. Äkta brödraskap. Right in. Ska vi se. Jag skulle vilja ha det där blocket som sitter längst upp på det här saken. Så jag kan hoppas att jag inte får mining future eller vad fan heter. Så att och hoppas på att jag kan ta blocken längst upp. Varför säger du våra dina planer till oss? För att du kommer aldrig klara det här ändå. Eller det spelar ingen roll för du kommer se det sen. Ja men det sen ja. Inte nu. Nej. Sen kommer Max, jag lovar. Max. Mm. Vi vill se det Linus har gjort. Ja, vi kommer jag för kolla på det jag vart. Åh men farfar. Farfar. Åh, så jävla dålig. Nu är jag lika dålig som stämsigt. Åh men herregud. Va? Jag vart ju rädd av den där gubb bläckfisken som kommer. Ja, jag har aldrig sett den liksom i spelet så. Det går in i mitt ansikte bara. Låta. Just det, vi skulle ju leta ett vattentorp. Det räcker ju 4 minuter, men herregud. Är det 4 minuter kvar? Nej, men mining fuel. För tur är det. Och du vill inte komma till tillbaka strax. Så, nu tar jag kill för att jag orkar inte. Får man göra så? Vadå, killa? Ja. Det är så ju det. Jaha, ja, men nu, jag trodde att du menade att man behövde döda sig själv liksom. Nej, något man kan sätt. Ska jag slå kill. Nej, okay. Tiden slut, Linus. Ja, det vet väl inte jag. Det är du som har gjort det där. Ja, men det är slut när det är typ lite över 19.00. Det är typ nu är nästan strax här, skulle jag tro. Spooky. Spooky scary någonting. Skeletons. Ja, skeletonas. Ah, det brinner här. Det brinner. Det brinner. Marcus är han nästan brinner. Där. Okay. Nej. Ah, ja. Stopp it. Nej. Okej. Nu. Kom hit. Okej. Okay. Nu ska vi sätta in allting i våra ställen. Okej. Okay? Mm. Allt vi vill ha. Och så. Ja. Lockat. Då är vi strax tillbaka. Ah, nej, min hink blev tömd. Hej då. Hej och välkomna tillbaka. Nu har jag fixat klart allting här. Här, ta en snabb titt. Vänta, vi kanske borde göra något av det här. Det här glömde jag helt bort ju. Vänta, en sekund. Vad glömde du bort? En grej här, så jag vill... Här. Den där grillar vi. Och sen låter vi... Sen ska vi... Är vi klar? Ska se vilka ska vi ta bort, vilka ska vi ta bort, vilka ska vi ta bort, vilka ska vi ta bort. Där, den är svår. Vi tar bort den där, tar bort. Okej, skitsamma, vem bryr sig vart den på väg? Ah! Det är slut igen. Slut. Ja, det är slut. Någon annan funkar den inte. Var är du? Ja, men det var Marcus. Marcus, why? Okej, nu är jag klar. Här. Okej, ta en snabb titt här. Ta och se. Okej, nu går vi vidare. Nu kan jag titta på den. Marcus, gå över till Max du. Jaha. Jag gillar inte det här. Gillar inte du vad jag hade? Här, vad har Marcus? Marcus döda kanin. Vad dödar du för kanin, Marcus? Hittar du en random kanin? Ja. Varför måste du vända på allting? Det är jobbigt. Tycker inte ni att det här är jobbigt att allting är vänt på? Nej, det är därför jag gjorde det. Men det tar ju... Jag gillar inte att hitta tvätten. Okej, jag har tagit titt på Max nu. Tar jag titt på din. Ja, jag har titt på Max också. Ah, nej, Max. Hitta igen. Vad tycker ni om mitt ställe då? Jag gillar jag inte vattentämt. Stopp för bleeding on my stuff. Jag annars aldrig, är det inte så farligt. Det ser inte så farligt. Jag tänkte försöka få en glas, en sån här lampa. Ja, man får inte lägga in samma sak av samma grej. Eller flera saker av samma sak. Det förstår ni.
Det sa jag aldrig. Ja. Men vi kommer fortsätta med det här. I nästa avsnitt kommer vi försöka hitta samma saker igen. Så om ni gillat videon, gilla videon, prenumerera, kommentera, gå in på Marcus och Max kanal. Marcus har också spelat in det här. Jag har inte Max. Gå in och följ mig på Facebook, säger jag. Så ni kan lägga till mig också. Varför inte? Så ses vi nästa video. Hej då. Hej då.